Het nul til Deutschland. Kom op! Weiter weg! Viel weiter weg! Hey, Brat, hè? Hoi! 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 Mr. Pain in the ass. Kom aan, jongens! Ja! Kom aan, Bakka! Ja, Julian! Ruhig, ruhig! Schön, Julian! Ja! Jules! Ja, Jules! Ja! Komm, ich kann gleich über die Mittellinie, Jungs! Bester Fleck sein! Nico, jetzt kommt gleich! Ich bin Nico! Ja, jawohl! Ein Herkommen, Sammy kommt! Anschlüsse! Folge! Vierte Line! Sechs von der Line! Schön, Schulz! Ja, ja, gut! Ruhig, Jungs! Aufbauen wir dort! Drei und Kette! Weg die Hand! Oh, Jungs, nein! Nicht sowas! Komm! Defense! Hey, Jungs! Jetzt machen wir doch mal ruhig auf! Jungs, komm! Komm! Back, yeah. Back. Yeah. Yeah.
Ja, ich bin nicht gut. Ohne! Österreich, bitte von der Linie zurück. Ja, das ist nicht so arg, oder? Ja, jawohl! Jawohl! Yes! Bara stå där och nu står jag vidare här och pratar lite med tjejerna. Vi är ett lag. På sidan måste skrika på dem som är på plan och de på plan måste fokusera och vilja ha disken och vilja göra mål och fokusera liksom. Gör rätt beslut. Vi måste ta för oss nu killar. Alla är lika trötta. Då måste vi hjälpa varandra. Ingen kommer göra det här jobbet åt oss. Det är vi själva som måste kliva fram nu. Enkelt, eller hur? Vi måste spela enkelt. Kom igen nu killar. Kom igång. Känslan. Så här var det precis mot de här vi mött innan, Bergen. Sen trampar vi igång. Men vet du varför vi kom igång då? Då börjar alla ta för sig. Alla ville ha disken. Alla var engagerade. Vi är ju trötta. Vi måste ge varandra energi nu. Det går inte att två, tre försöker hålla upp laget nu. Så vidare. Så går några dricker vatten och några går där och några går dit och hit. Jag har ju sagt det från början. På bänken måste peppa på dem. Sidan. Ja, das ist wieder so.
Bra, kalla här nu killar! Kom igen nu! Bra Fridén! Gör det, jobba nu! Kina! Börje, ta hit upp! Hej! Jag får Luka. Börje längst framme! Alla andra längst bak i zoom! Bei uns ist nämlich Macht und sonst nichts. Ja, bei uns auch. Wenn du wieder kennst, ich fange recht aus. Lass mal so chillen, Wolke. Ich habe mal einen schönen Zehner gesehen. Ab! Den habe ich auch. Luca, rechts ab! Da ist mir mal abgebrochen und dann hat es entzündet und dann habe ich echt die Nagelwurzel verätzen lassen. Jetzt lasst es mit dir ab! Luca, schau in der Mitte! Ich habe ein Problem. Ecke! Kannst du auftreten? Nix! Halftime! Und wir führen 8-2! Halftime! Bis 9-2!